Tja-tja-bloggen! Här är vi. Ja, klockan är 20:04 och hon är fortfarande vaken. Ja, jag med som sagt. Vi har inte gjort någonting idag, eller speciellt. Ja. Det här går på Marikon. Jo, vi har lärt Pontus att säga min madre es puta. Han säger det nu hela tiden. Så det är tummen upp. Madre puta. Puta. Och idiot. Ja. Idiot. Mongolica. Jag får. Ja, vi är lite dum i huvudet här nu. Hon fattar ingenting, hon kan inte svenska. Men hon vill säga är din mamma luktar fisk och pitta. Sug kuk. Ja. Hej då! Tja tja!